två återkommande begrepp inom juridiken är tvingande respektive dispositiva lagregler. Och det är alltså två olika typer utav lagregler, eller det vi till vardags kallar lagen. Och vi ska titta på de här två begreppen nu och reda ut dem lite grann. Tvingande lagregler, om vi börjar med det, så kan man säga att det definierar en minimistandard. Man kan alltså inte genom avtal försämra eller förmildra giltigheten utav lagregeln. Den gäller även om man avtalar om något annat. Så om du och jag har ett avtal i strid med lagens tvingande bestämmelser, så gälls inte den delen utav vårt avtal, utan då gäller istället lagen. Oj, nu gick jag jättefort här fram. Däremot så kan den ofta stärkas innebörden genom avtal. Det här är ett exempel vi har framför oss här med semesterlagens fjärde paragraf, som då säger att anställda ska ha rätt till 25 dagars semester. Det är bra att vi har rätt till 25 dagars semester, men vi vet att många har rätt till mer än 25 dagars semester, och det beror på att man har avtal som säger att man ska få fler semesterdagar än 25. Alltså en förbättring utav lagen, kan vi säga, för den som det är i det perspektivet som den som lagen ska skydda, kan man säga. Det här med semesterlagen kan vi säga då att då är det ju arbetstagarens rättigheter som ska skyddas. Och då säger man att det är tvingande på så sätt att det får inte vara, man får inte teckna några avtal som ger sämre villkor än 25 dagars semester per år. Däremot så får man alltså avtala om mer fördelaktiga regler för arbetstagarna i det här fallet. Det är en tvingande lagregel. Dispositiva lagregler, där kan man säga att de gäller om inget annat är avtalat. Och det betyder alltså att ett avtal kan delvis, ja, ersätta lagens innebörd, eller just den här delen utav lagens innebörd i alla fall. Både då upphäva giltigheten, försämra eller förmildra, eller vad man vill säga att den gör i förhållande då till den som ska skyddas av lagen på något sätt. Ofta är det ju så. Vi kan ta ett exempel, köplagen som reglerar köp mellan privatpersoner eller mellan företag, näringsidkare. Inte mellan näringsidkare och privatpersoner. Det kommer vi till i köprätten längre fram. Men just köplagen är dispositiv, och det framgår av tredje paragrafen där det står då att det här gäller när lagen gäller om inget annat har avtalats vid köpet. Och huruvida en lagregel är tvingande eller dispositiv, det kan man alltså oftast se i början, inledningen utav en lag. Vi tar köplagen som exempel här. Så ser man att det redan då i tredje paragrafen så står det, framgår det då att det här är en dispositiv lagregel. Man får också titta på enskilda lagrum. Ett lagrum som en del utav en lag. Man får titta då om det står något specifikt i det aktuella lagrummet som man jobbar med. Men som helhet för lagen, som den är dispositiv eller tvingande, kan man ofta se i inledningen utav lagen.